Då ska vi bestämma en förändringsfaktor som motsvarar en höjning med 140 procent. Så från början har vi 100 procent. Och så sen så lägger jag till 140 procent. Så totalt tillsammans har jag 240 procent. Och 240 procent är detsamma samma som 2,40. Så där har vi vår förändringsfaktor.